jag har här, det kommer göra mitt liv så jävla mycket lättare när jag ska göra pipor, tror jag. Det finns en kartong här och det finns en pall här. Det jag har köpt är en ESAB Rogue 230 amperes AC/DC TIG. De går listpriser på de här 60 000. Jag tror den ska duga för lilla mig. Här står det väl exakt vad den heter på framsidan. En ET230 IP AC/DC. Och så är den vattenkyld, så den här underdelen är ju bara vattenkylningen. Jag kommer inte göra någon recension så sett. Den får man med strömkabel, gasslang. Jag har varit noga med att slangpaketet ska ha lilla linde, och sen om det är vattenkylt eller inte, det var inte hela världen, men jag valde ändå den vattenkylda som är mycket dyrare. Bara för att jag ville inte komma på sen att det hade varit fint att ha. Så där. Jag vet inte om en sån här blir lite stor, men jag har köpt en sån här för att sätta på svetsvagnen jag har tänkt att bygga till den här svetsen. Man har lite möjlighet att sortera och hålla ordning på grejerna. Där har vi kylvätska. Och här är ett litet paket som jag tror innehåller massa små grejer jag har beställt. Jag hoppas det. Det blir ju snabbt dyrt när man beställer såna här grejer, men det får det väl vara ibland. Ja, de kommer inte i en paket. Jag trodde alla såna här kom i en plastförpackning, det är jag van vid när jag har beställt förut. Fått beställa alla såna här grejer nya. För att det lilla linde på nya slangpaketet, eller nya brännaren. På gamla har jag stora linde. Så det är lite mindre grejer. Det kom just in ett väldigt passande jobb för att prova nya TIG-svetsen nu. Det som har hänt, eller ja, vad det här är, det är hydraulrör som sitter mellan pilotblocken på 2 hydraulpumpar. Och de sitter väldigt nära en kardanaxel. Och även fast det finns ett sprängskydd för kardanaxeln, så lyckades den ändå sopa med de här 2 rören. Den gick av en kardanaxel, den sitter mellan motorn och växellådan. Så de här rören får man välja då om man ska beställa nya eller om man ska reparera dem. Och enda som egentligen behövs lagas på de här, jag har riktat det här röret har jag riktat till skruvstäd på jobbet, sett till att ändorna kommer på rätt ställe. Så det enda som är kvar nu, det är att fixa
gängorna och flänsarna. Vad jag har gjort är att jag har kapat av änden på röret. För att gängorna är paj, flänsen är inte som den ska vara. Jag kommer utgå från en befintlig koppling istället för att kapa av den och ta muttern och flytta över till gamla och svetsa ihop röret igen. Så får jag det mycket lättare om jag bara tar en. Det här är en vanlig adapter som man kan köpa i vilken hydraulbutik som helst. Nu råkar det vara en utvändig UNF på den sidan, det spelar ingen roll. Det är en ORF på den sidan, 3/8 och det är det som är viktigt. Det är den vi måste ha. Och så är det bra att det finns lite gods här, för jag tänker göra en styrning här så att den sticker in en liten bit i röret så sitter den jättefint. Så är det bara att svetsa fast den. Så vi ska svarva till den här, jag har redan gjort en. Sen måste vi sätta ihop svetsen. Jag har haft den nu i den måste ha varit här i 1,5 månad tror jag. Jag har hunnit betala fakturan för den har ju förfallit. Så den har jag ju betalat bort. Men jag har inte ens kopplat in svetsen och sett om den går igång. Så vi hoppar till svarven och gör den här och sen ska vi sätta ihop svetsen. Jag inte greppar den nog hårt. Väldigt länge sedan någonting har rört sig så där för mig i sjuken. Det blir skitbra. Ja, då matar jag ju lite för snabbt där. Det här är nummer 4 jag gör och det där har inte hänt på någon av de andra. Nu matar jag väl in lite för fort. Jag kollade att den inte gick emot helt, men det är någon som har kapat snett med rondellen. Då sitter den så här så att nu tar vi fram svetsen så att vi kan få ihop den. Fan, här är snabbkoppling. Gasslang. Hittar vi här en slangklämma. Tack ESAB, precis för allt jag ville ha. Jaha. Nej, har man fått med så man ska komma igång. Titta vad generöst. En guldig elektrod. Skulle jag gissa på att den ska i den här kopplingen. Röd till röd. Nej, det ska förmodligen tvärtom. Jag kollade att den skulle dit, men den här har ju 2 såklart. På och av. Det ser värsta ut som att vi ska i den där. Alla bilder visar ju på den, så vi kör där. Den kommer också där. Den ska dit. Annars får vi ingen gas. Sen kommer den. Ska den dit? Nej. Jaha. Men titta där. Här är det någon designare som har fått en fjäder. Och han har använt den.
Är det allt den tar? Jag trodde hela skiten när det var en stor tank, men det kanske inte är. Nu startar vi. Jag vet ju att den här inte är kopplad ännu, men jag tror inte jag behöver koppla den för. Så jag tänkte se om man får det här kylvattnet att cirkulera. $5 ampere. Går det att svetsa på 5 ampere? Ja, om man får hål i sin Pepsi-burk, då är det perfekt. 230. Ja. Det här är en uppgradering för mig. Jag har inte på flera år kunnat se vad jag svetsar på för ampere. Den dyker upp någon gång ibland. Så kan man se. Fränt. Inte vet jag. Får väl sätta dit korken här. Och håller den på att hoppa ur. Jag måste kolla så jag inte söndrar någonting nu. Jag har ju kopplat in sån här förut. Det är ju den här 1B som vi ska koppla efter. In dit och snurra så. Ja, det står ju bara så. Ja. Jag har nu kollat fram och tillbaka flera gånger på den här. Jag har kopplat in exakt som de säger. Jag har kollat på alla de olika momenten som finns här. Man ska koppla in enligt 2:an. Den har vattenslangarna. Det är den enda vattenkyld och den har en snöflinga där. Och så är det lite vågor där under. Så det är vattenkylning. Men det blir inte rätt. Så här ser min elektrod ut efter jag har provat att tända på lite stål på DC. Ja, jag kan börja här. Så jag har fått flytta den. Så jag har vänt polariteten. Så jorden är på den som är märkt med plus. Då blir det rätt. Jag googlade till och med och ja, det står ju att man ska ha så. Så den där verkar vara för en annan svets. Om nu ESAB har kastat om de här på den här svetsen eller på någon annan, inte vet jag. Men ja. Och det som jag tycker är bäst av allt med den här, det är den där sekvenser. Det kanske inte är touch, jag tror inte det. Nej. När man kan ha slope up och slope down. Jag har inte haft det på min gamla svets. Det finns, men det funkar inte. Så vi ska se. Jag vet inte vad jag ska köra för ström. Kanske börja lite lägre. Jag vill inte bränna hål i röret. Det här betyder att den är på 50 ampere när jag klickar på knappen. När jag trycker här, då är det 50 ampere. Efter 0,2 sekunder, vilket inte är någonting egentligen, men jag ville bara ha att den pang går upp i det. Jag kan väl sätta 80 ampere där nere också, men jag har gjort så här 0,2 sekunder, då är den uppe på 80 ampere. När jag släpper knappen, då kommer den under 4 sekunder, så kommer den långsamt gå ner till 50 ampere, så jag inte bränner hål. Och innan de här sekunderna har gått över, så trycker jag igen, då är den upp igen. Så det är väldigt mycket enklare att svetsa i saker, tycker jag. Det här är enda svetsen jag har lagt med den hittills. Och det har gått mycket lättare än vad det gick med gamla. Nu är det ingen genombränning här, men det har jag inte försökt få heller. Sjukt mycket lättare att svetsa och få det att se bra ut på samma gång. Så hittills är jag supernöjd. Nu ska jag ge mig in på att svetsa det här röret.
Det var 2 rör färdigsvetsade, färdiglackade. Så nu kan de åka till Aitik, monteras på trucken och så hoppas vi att kardanaxeln håller i framtiden, så slipper vi göra fler reparationer av det här. Mina första intryck på den här svetsen, nu har ju jag bara den här lilla Kina-svetsen här att jämföra mot egentligen, förutom en ESAB Rebel som vi kör på jobbet, men den har jag använt typ 2 gånger. Jag har legat upp och ner i hytten på en katt 70-tons grävare och svetsat några fästen till en styrenhet en gång. Jag tror det är ungefär allt jag har använt. Jag har svetsat ett gjutet aluminiuminsug till en Liber-grävare en gång också. Men väldigt sällan har jag använt den. Så jag skulle säga att jag jämför den här svetsen med den svetsen. Så typ en 5000 kronors Kina-svets mot en 60 000 kronors ESAB. Men i alla fall så är det en sjukt stor uppgradering, har jag märkt. Det är så himla enkelt att använda den där. Och jag känner att nu har jag faktiskt möjlighet att göra fina och bra svetsar på samma gång. Det som kommer hända framöver, det är förmodligen att jag kommer bygga en svetsvagn till den här svetsen. Jag måste serva igenom min svarv, för jag har sett att den har börjat läcka olja från nivåglaset. Så jag får väl beställa ett nytt nivåglas, har jag tänkt. Det är så att jag ska laga en aluminiumram, en rörram som har spruckit. Åt en kompis ska jag laga den, och han har inte skickat hit den ännu. Jag har inte sagt att jag har tid. Jag skulle säga när jag har tid och jag har inte gjort det. Och jag har inte tid. Så, men det är i alla fall på gång. Utöver svetsvagnen och den här ramen åt en kompis och svarven, så har jag ett veteranmoppeprojekt som jag ska göra också nu inom kommande månader. Ni kanske känner igen den här som kommer från den här personen jag rostlagade. Efter jag hade gjort den person så tänkte jag att jag kanske ska vara entusiastisk och kolla på min Ford Mondeo också. Så jag rullade in dit under med en liggbräda. Och där under fattade jag ett beslut. Och det beslutet var att nej, jag tänker inte laga den. Jag har fått nog av rostlagning. Jag har fått nog av den där jävla Forden också. Jag kan lägga in ett videoklipp på hur det såg ut där under. Ifall någon är sugen på en fin Ford Mondeo ST220, så har jag en här. Men man får bygga egen rambalk där bredvid soppatanken. Och där också, det var inget hål här idag, men jag har petat med handen lite. Till och med upp efter sidan är det ju kexigt. Så jag tror inte jag orkar försöka att besikta den här igen, för det känns lite meningslöst. Fuck off, jävla bil. Och med det sagt så har jag köpt en ny bil. Jag har köpt en 2016 Volvo V70. Det är en D4 i den, det är en automatlåda. Jag tänker inte gå igenom hela bilen, men så ser den ut i alla fall. Det är en summum, så den ska väl vara ganska fullutrustad. Det sitter något high performance ljudpaket i den och vad det nu fanns. Utöver det så finns det också ett remhjul som har missljud och lagerglapp. Det finns bromsar som behöver servas, måste byta lite bromsbelägg. Så den kommer ju ta lite av min tid den här också att gå igenom, för jag lämnar inte in den på en verkstad utan jag skruvar själv i sånt som jag kan. Spola en växellåda, det börjar jag inte greja med hemma. Men jag tänker inte spela in när jag byter bromsbelägg och när jag byter någon rem och när jag drar lite ljud och håller på i en V70. Tro det eller ej, det är inte kanske så många som vill se på det. Så jag tänker inte hålla på att spela in det. Så jag tror inte att det kommer komma en video per vecka framöver. Jag har väldigt svårt att tro det. Det är inte egentligen någonting som jag har sagt att jag ska hålla på med heller. Det har bara blivit så. Men rören är färdiga. Vi får hoppas att nya kardanaxeln håller längre än den gamla. Även fast den har hållit i ganska många tusen timmar. Men i alla fall så
ska de här till Aitik och monteras. Och det var allt för idag.